Då står vi här med presschef Niklas Bodell som nästan inte går att känna igen idag. Korthårig, vad har hänt Niklas? Jag hade ett löfte, jag ingick ett löfte eller vad man säger för någonting med en av våra naprapater och sjukgymnaster Johan Algulander att jag skulle raka av med mitt hår om vi skulle kvalificera oss till EM och ja, resultatet vet vi ju. Vem höll i rakapparaten? Det gjorde Andreas Granqvist faktiskt, vår mittbacksrese som visade sig vara en ganska duktig chaufför. Eller chaufför. Du klipper va? Eller? Frisör, ja. Duktig frisör. Och när skedde själva klippningen? Var det på planet eller var det här på spelarhotellet? Nej, det var faktiskt på planet. Så att, det lät inte vänta på sig. Johan hade fulladdat sin trimmer och hade den i handbagaget så att han fiskade upp den direkt när vi lyfte från flygplatsen i Danmark. Du, lunchtid har vi ungefär nu. Hur mår det svenska landslaget just nu? Vi har ett halvt dygn kan man säga ifrån matchen. Ja, man skulle kunna säga vi mår som vi förtjänar. Skitbra, kort sagt. Vi har naturligtvis firat det här i natt. Vi landade ju sent, klockan var ju 2:30 eller någonting sånt där när vi kom hem. Och åt en sen middag och hade anledning att sitta uppe till ännu senare eller tidigare eller vad man ska säga för någonting. Så att vi mår bra. Vi har snackat med en del spelare här tidigare, men om vi frågar dig så hur mycket betyder det här EM-avancemanget för svensk fotboll? Jättemycket tror jag om man börjar summera det och på en massa olika plan dessutom tror jag att det betyder väldigt, väldigt mycket. Men framförallt det sportsliga nu som vi fortfarande njuter av, det är det vi har med oss just idag i alla fall. Sen får vi ju börja summera alla andra konsekvenser och möjligheter och resultat av det som ändå har, det här har medfört. Du ser ut att frysa lite om huvudet. Är det kallt med nya frisyren? Ja, det drar lite faktiskt. Det är lite ovant, men jag ska väl vänja mig. Dags att gå och köpa en mössa kanske? Ja, det är det. Absolut. Har du några förslag på en bra märke eller något så tar jag tacksamt emot det.